Vad hon sa att honorna kan vara aggressiva sinsemellan. De kan sno varandras hål. Så om någon springer iväg, så nu är hon på vakt här, hon som sitter i hålet. Hon ligger och kollar, hon ska inte ta mitt hål. Man ser inte där, ser bara skit. Det är ju fantastiskt. Det är ju nu kommer du att ta hålet där. Mira, bara hacka med huvudet i ett territorietänkande. Nu ska han sno hennes hår. Titta, det är bra fräckar med huvudet. Hon har legat och grävt hela dagen. Ja, det är lite spockigt. They do. That is that way. Ja, roligt.